Så, Rickard tillbaka igen med en Skype med Raffe Wadsmo och vi snackar trav den 29 december. Hur lägger det? Men jag tycker det är bra och framförallt så fick vi en dubbeljackpot nu till Solvalla på lördag när det var en lätt omgång i söndags då. Så att, det tycker jag är jätteroligt. Eller i onsdags, förlåt, söndags, det var trav varje dag känns som, men i onsdags så var det en lätt omgång, det var ju dubbeljackpot snack. Så att det är närmare 44 miljoner i potten tror jag till en ensam vinnare på söndag, eller lördag, det ska bli jätteroligt. Ja, vad spännande. Har du haft det bra i jul och sådär annars? Ja, jag har haft det bra. Det har varit lugnt. Det har varit väldigt mycket trav då. Men jag gillar det. Det är mitt liv och man får gärna köra V75 varje dag om du vill. För mig. det är bra. Det är ju väldigt fina lopp på lördag. Ja, det är toppklass på loppen. Det är ju V75-finaler och de bästa hästarna samlas då och gör upp om finalpengarna. Och som sagt, det är riktigt bra klass på hästarna på lördag. Det har varit sisådär nu. Söndag och onsdag på klassen på lopperna, men nu på lördag är det toppklass igen, så det är jätteroligt. Och stora poängar som sagt. Men då går vi över och tittar lite grann på vad har du någon koll på hur stort system du har gjort för oss den här veckan? Nej, det har jag inte, men det märker vi. Ja, det behöver inte bli så stort den här veckan tycker jag, för att jag hittar två spikar som jag tror vinner och sen finns det ett par kortlopp där man kan gå kort och men jag gillar omgången. Jag har hittat ett par rysare också tycker jag faktiskt. Ja, härligt. Det ska bli spännande att höra. Okej, vi kastar oss in i stoeliten första loppet. Ja, och jag tror att nummer ett, Don't Wear Pedis, har en bra segerchans här. Hon har imponerat stort på slutet. Vann för tre starter sen. Satt fast i gulddivisionen näst senast. Och senast vann hon från ledningen. Hon är väldigt rask ut och hon vann från en liknande eller ett liknande lopp senast och värsta motbudet True Advantage har bakspår. Hon kommer att få göra grovjobbet igen, men det är kort distans och jag tror att Don't Wear PJs är en bra spik att inleda omgången med faktiskt. Har Örjan Kihlström kört den mycket förut? Ja, han har vunnit de två sista segrarna och tagit för tre starter sen och senast så vann han mena också, så han känner hästen jätteväl. Och det blir jänkavagn igen och hon är som sagt ruggigt snabb ut. Jag ser ingen som kan ta en längd på henne och hon bör ha toppchans att vinna. Det är en del som kommer att gardera med True Advantage och kanske Glide som såg jättefin ut senast nummer 4. Det är motbuden tycker jag, men jag kommer att spika Don't Wear Pedis. Jag tror hon leder loppet runt om. Har en toppchans att vinna. Jänkavagn, för att bara förklara kort vad det är för någonting. Ja, det är en ny modesulke som har kommit där man sitter eller lutar sig bakåt väldigt mycket och hjälper hästen på så. Den wobblar inte lika mycket, den rullar mycket bättre än en vanlig vagn. Det finns fördelar med den, men det är inte alla hästar som funkar med den då. Men Don't Wear Pedis har funkat jättebra med den och jag tror att hon har toppchans. Har de utvecklat det från seglarsporten kanske, när man kränger för att lätta upp eller? Ja, pågår ju en ständig utveckling med materialet i travsporten numera och den här kommer ju från, som namnet då, från staterna och den har blivit jättepopulär i Sverige nu också och flera hästar tänder till rejält med den som går, ja, gör osannolika prestationer med den här vagnen då. Men som sagt, för alla funkar inte med den, men hon funkar med den, det vet jag. Men det är en sån här liten detalj som kan vara intressant för de som vill sätta sig in lite djupare in i loppen, sådana nya Absolut. Saker. Absolut. Ja, det är en ytterligare en dimension i travet som har kommit nu då. Nu är det vagn, förut var det barfot och sådana grejer, men nu är det faktiskt man får koll på hästar som gör sin första start med jänkavagn också. Det tycker jag är viktigt. Kan man se det i programmet någonstans? Nej, det måste man läsa sig till. Men vi håller på att jobba på det, att det ska komma information om när den här startar med jänkavagn. Det är väldigt lätt att markera det någonstans i startlister eller liknande. Men sagt, det tror jag kommer komma i början på nästa år. Okej, vad bra. Och det är inte så långt bort. Det är inte många dagar kvar på det här året. Nej, vi är snart där. Vi är snart där. Vi går på andra loppet. Och det är klass 2-finalen. Ja, här blir ju nummer ett Claes Bok och stor favorit. Han imponerade enormt senast när han galopperade på Bergsåker och ändå kunde vinna jättelätt okörda. Jag pratade faktiskt med Erik idag och frågade om han trodde att han skulle kunna hålla upp ledningen. Och han var inte säker. Han sa det, innerspår är svårt. Och
försvara ledningen ifrån, och framförallt så vill han inte riskera någonting och ladda för hårt, för det kan bli galopp då. Så att Claes Boko ska med på kupongen, men jag har en annan vinnare, och det är nummer 4 Mr. Big, som har tagit 3 raka segrar. Han är väldigt starsnabb. Jag tror att Mr. Big sitter i ledningen. Då tror jag han kan bli svårslagen. Mr. Big kan vara en chansspik om man vill hitta en spik som inte är jättemycket sträckad. Men jag tycker att man ska gardera det här loppet. Jag tycker man ska ha Claes Boko. Jag tycker man ska ha nummer 4 Mr. Big. Jag tycker man ska ha nummer 8 Jonathan Palema, som har tagit 4 raka segrar. Han jagar 50 raka. Han har ett tråkigt läge. Nummer 12 Nogat Ås kan man ha med också. Och nummer 10 Unio Mystica, som var jättebra efter galopp senast på Bergsåker. De tycker jag man ska ha i första hand. Jättebra. Mm. Ja, och så går vi på det tredje loppet, och det är ju gulddivisionen. Är det en fin gulddivision den gången? Ja, jag tycker att det är hygglig klass, absolut. Och favorit blir nummer 1 Saston, som också har imponerat i de 2 sista starterna. Han travar ju inte bra hästen, men han har ju ett hjärta av guld och verkligen vill vinna då. Men jag kommer att gardera Saston den här gången, för att han har spår 1. Det är väl det sämsta spåret han kan ha. Jag tror inte han kan hålla upp ledningen, trots att han har förbättrat sin startsamhet. Och han kommer att bli över här. Han kommer få göra en hel del grovjobb, tror jag. Så jag vill gardera. Jag vill ha många hästar. Min tipsetta går till nummer 5, Strongboy DE, som mötte Saston näst senast. Då satt han fast i ryggledaren. Joakim Löfgren valde att släppa ledningen till Saston. Jag tror inte han gör det den här gången. Och jag tror att Strongboy DE kan leda loppet runt om. Men jag tycker man ska gardera det här loppet. Det är flera som kan vinna. Jag tycker man ska ha med hästarna 1, 2, 3, 5, 6, 7 och 8 i första hand. Då. Mm. Så det blir många streck i guld för mig den här veckan. Mm. Jag har hört snack om att Ontrakteraten ska ha en bra vinstchans här, fast den inte är så betrodd. Ja, den har ju varit jättebra på slutet, men det gäller att han hamnar bra på det och kanske får lite ryggar och slipper göra allt grovjobb själv som han har fått gjort på slutet. Han har fått göra allt grovjobb själv då, och då har han inte räckt ända fram. Men kan han få lite ryggar på slutvarvet, så kan han absolut vinna, det tror jag. Okej. Det är en av dem som räknas. Vi har i alla fall 7 hästar, och jag hoppas väl på en skaplig högoddsare då i gulddivisionen. Ja, det får vi hoppas på. Okej, vi går över till fjärde loppet, en klass 1-final. Det är också ett fint lopp. Ja, det tycker jag. Det här är ett av dagens svåraste lopp. Jag tycker att det krävs många sträck i det här loppet också. Men jag har ju fastnat för nummer 1, Elite Hollryd. Nummer 4, El Mago Pellini, som jag tycker var jättefin vid segern senast. Satt fast näst senast också. El Mago Pellini är min första häst i loppet då. Så tycker jag man ska ha med nummer 6, Digital Ink. Man ska ha med nummer 12, Kalle. Kalle är jättebortglömd, för han har ett tråkigt läge, men jag tycker Kalle ser toppfin ut på slutet, och framförallt näst senast när han fick en tung resa på Sovalla då, var hängande i tredje spår 700 meter innan han kom ner utvändigt redan. Han kunde ändå vinna på ett bra sätt, och Kalle är skrällen i loppet nummer 12, men jag tycker man ska sträcka 1, 3, 4, 6, 8 och 12. 1, 3, 4, 6, 8 och 12. Ja, de tycker jag man ska ha i första hand. Det blir 6 hästar där. Ja, men det är bra. Det är väldigt många fina hästar. Ja, det är ett jämnt lopp det där. Det kommer att bli positioner som avgör. Men El Magopolino kan ha en bra chans fall han blir släppt till ledningen av Cantab Cease och Photoshop, som jag tror är de startsnabbaste hästarna där. Okay. Men vi får se hur kuskarna lägger upp taktiken. Jag vet inte riktigt hur de tänker. Då kör vi Diamantstået, som är ett anrik lopp. Ja, det här kör man ju massa försök till också då, och det håller också bra klass. Nummer 11, Fotoprinsess, var ju fantastisk när hon vann senast. Hon gick 10,5 sista varvet i spåren, och det var en enorm prestation av henne. Den här gången så har hon spår 1 på tillägg då. Det kan bli så att hon hamnar lite i klistret där och kommer få backa sig loss. Och jag tycker att det är 2 hästars lopp. Jag vill ha med nummer 4, Örbäckens Cruella, som var 2 assist bakom Fotoprinsess. Jag tycker att de här 2 är klart bättre än övriga hästar. Och 2 hästar vill jag sträcka, 4 och 11. Mm, alltså, det är ändå 15 hästars lopp. Och det är sällan man ser en häst som står på 20 meters tillägg med så mycket som kan hända. Och hon ändå sträckade upp till 75% i nuläget. Ja, och hon kanske blir ännu mer sträckad. Men hon imponerade rejält senast. Och som sagt, gör hon om den prestationen så vinner hon loppet. Men det kan hända en hel del. Hon har spår 1
på 20 volten. Och som sagt, det hinner hända en hel del. Och därav så vill jag ha med nummer 4 Örbeckens Cruella också, som jag tror tar ledningen, eller blir släppt till ledningen. Så 2 hästar tycker jag känns jättestarkt, 4 och 11. Härligt. Då går vi in i 6:e loppet som är silverdivisionsfinalen. Ja, och här kommer väl kanske en av dagens största favoriter. Det blir väl nummer 10, Bäckman, som är obesegrad hos Stall Svanstedt. Normalt har han en toppchans att vinna, men jag tycker att det finns ett värde i att gardera honom. Han har bakspår, han möter lite tuffare hästar än man gjort tidigare, och det kan häxa från bakspår här också. Normalt så vinner han loppet, men så att jag vill ha med nummer 1, Sune Palema, som kan hålla upp ledningen. Gör han det så blir han livsfarlig. Han var oerhört tapper i ledningen senast, han fick stenhårt tryck då. Men håller han upp ledningen här, då blir Sune Palema livsfarlig. Sen vill jag ha med nummer 9, Harry Heitrov också, som var ute i gulddivisionen senast. Han går ner en klass här nu och har rygg på startsnabbe Sune Palema. Han kan få ett bra smyglopp där bakom. Skulle luckan komma, så kan absolut nummer 9, Harry Heitrov, vinna. Men 3 hästar vill jag ha i alla fall. 1, Sune Palema, 9, Harry Heitrov och favoriten 10, Bäckman då, som är given. Alltså, du vet, man brukar få en känsla av när man lyssnar på de här snacken, och det som jag måste säga, det känns väldigt spännande den här gången, måste jag säga. Ja, jo, men det är det. Nej, men det är jämna lopp. Det är jättejämna lopp. Det är mycket bra hästar ute. Och positionen är extra viktiga i såna här jämna lopp. Normalt, som det har varit onsdag, söndag, så har det varit rätt ojämna lopp. Och då är ofta favoriterna starka, för de klarar att få tunga lopp och vinna ändå, för att det är sämre klass på loppen. Men nu är det väldigt jämna lopp, och positionerna kommer bli, eller är väldigt viktiga. Så då kör vi 7:e loppet, och där antar jag att du har en spik, och det är faktiskt en häst jag drömt om lite grann. Vad kommer det sig? Ja, jag tror jag pratade om den sist, va? Overtaker by Sib, nummer 4. Det här är en häst som jag trodde väldigt mycket på sist, och då var han på väg till ledningen, men tyvärr blev det en galopp då. Han gjorde sedan ett fantastiskt lopp som 2:a i mål. Han var knappt slagen av Udos Euler, som han möter den här gången också. Udos Euler har bakspår den här gången, och Overtaker by Sib har framspår, så att jag tvekar inte när jag spikar Johan Untersteiner och Overtaker by Sib. Jag tror han har en toppchans att vinna det här. Ja, vad roligt. Jag fick ju prata första gången med Johan förra veckan. Väldigt rolig bekantskap. Och du känner väl Johan lite grann, kan jag tänka? Ja, han är jättetrevlig. En ödmjuk och härlig kille som kommer att gå jättelångt inom travet. Vi kommer verkligen att få se mycket av honom i många år framöver, kan jag tänka. Men ja, han sa också att efter nyår så får han inte vara lärling längre. Nej, då får han inte köra lärlingslopp. Han är överkvalificerad för det, för att han har kört enormt. Han kör ju som en proffs. Han kör ju lopp dygnet runt, känns det som. Då. Nej, han har inte lärlingsloppen att göra längre. Nej, verkligen inte. Nej, så Overtaker by Sib, avdelning 7, nummer 4, blir dagens andra spik för mig. Så att jag spikar faktiskt 2 hästar från Stall Wahlman. Don't Wear PJs och Overtaker by Sib. Jag, som jag sa tidigare, det här känns som en väldigt det var en bra feeling på ditt system den här gången. Ja, men bra, det låter härligt, tryggt att höra. Jag hoppas det ska gå bra, verkligen. Ja, det är bra. Då ska jag spela det själv, jag kanske fördelar det med några polare. Men jag sätter upp det som vanligt i texten, och så lägger jag upp detta då, så får vi hoppas att det går bra på lördag. Vi håller tummarna, ha det gott nu. Ja, detsamma, hej då. Hörs vi, hej.